Hej alla hörni och hjärtligt välkomna till den här kvällen. Det är roligt att se att det finns intresse och vi har också en länk så vi har säkert folk med oss som tittar. Ni är hjärtligt välkomna till Finans- och näringsutskottets öppna hörande i behandlingen av budgetförslaget för 2023 för landskapet Åland. I utskottets arbete så ingår att höra experter och intressenter inom en rad olika områden som vi bjuder in för att ge sin syn på olika saker och förslag i budgeten. De flesta sådana höranden sker i det så kallade slutna rummet, men utskottet har också möjlighet att genomföra öppna höranden i olika frågor för att så många som möjligt ska få tillfälle att bilda sig en uppfattning. Idag ska vi diskutera provborrningar, geologiska undersökningar och skärgårdstrafik. Nästa torsdag gör vi det igen, då handlar det om planerna på storskalig vindkraft. Ikväll ska vi göra ett försök att bena ut förslaget att genom geologiska undersökningar och till exempel provborrningar utreda möjligheten att bygga en tunnel som förenar fasta Åland, Svinöj, Lumparland med en del av skärgården och Degerby på Fögle. Det här förslaget har än hanterats i en parlamentarisk kommitté som landat i slutsatsen att fasta förbindelser alltid är att föredra framför fartygstrafik när det gäller infrastruktur. Goda exemplen på sådana är Färgsundsbron som förbinder Finström och Saltvik och Marsundsbron som skapat förutsättningar för Äckerölinjen och enorma effekter för hela Ålands besöksnäring och mycket mer. Dilemmat är som alltid kostnaderna. Vad är möjligt att genomföra och vad klarar Åland inte av? I budgetförslaget ingår en summa om 500 000 euro för att genomföra undersökningar på den tänkta rutten för att en gång för alla inte bara utreda möjligheterna att bygga en fast förbindelse för de finns utan också att tydligare kunna uppskatta kostnaden på investeringen. Det här är en utveckling som ligger i tiden och som gjort stor skillnad på andra öar som Färöarna och Island och som skapar både tillväxt och framtidstro på en lång rad glesbygdsorter i Norge. Talrika är de öar som just nu ägnar sig åt precis samma visioner. Det här är ett led i att man försöker minska på fossilberoendet till exempel. På plats för detta hörande så har vi företaget FS Links med Hasse Holmström och Otto Hoja som mer ingående än alla andra satt sig in i tunnelprojektet över en lång rad år. Det börjar bli ett halvt dussin vid det här laget. Att det är privata företag som driver utveckling är inget nytt på Åland eller på andra platser heller för den delen. Det är precis som det ska vara i en fungerande ekonomi och på det offentliga Ålands vägnar så ska vi nog vara tacksamma för entreprenörer som Holmström och Hojar som väljer att se olika vägar och andra vägar mot framtiden. På plats får vi också så småningom infrastrukturminister Christian Wikström som ger sin och landskapsregeringens syn på saken. Så med de här inledande orden så vill jag igen säga välkomna och det har blivit dags för FS Links att förklara vad geologiska undersökningar de facto kan betyda och vad en fast förbindelse till Fögle kan ha för effekter, inte bara för Fögle utan för hela den åländska skärgården och den hållbarhet som vi alla strävar mot. Efter presentationen så hör vi infrastrukturministern och efter det så blir det frågor i första hand från utskottet som sitter här på första raden. Vi har vice ordförande John Holmberg är med här. Vi har Robert Mansén, vi har Stefan Toivonen, Nina Fällman och vi har ersättaren Marcus Måtar på plats. Sen har vi några lagtingsledamöter som också har företräde när det gäller frågor. Det är Pernilla Söderlund som jag kan se här och Simon Holmström såklart. Om tiden sen räcker till, och det tror jag att den gör idag, så ska vi också, har vi också frågor från alla ni som är här. Vi har tyvärr inte möjlighet att erbjuda dialog med ni som lyssnar på den här presentationen. Jag är glad för att så många har valt att delta här ikväll. Att göra öppna höranden är ett sätt att inkludera snarare än att exkludera. För vi bygger nog faktiskt Åland tillsammans och framtid är inga enkla frågor. Men genom öppna diskussioner och saklig debatt så får vi i vart fall chansen att begripa både oss själva och varandra. Så med de orden, varsågod Holmström och Hojar. Tack. Det är frågorna som alltid är intressanta så jag försöker att bli så långrandig. Tack för att vi fick komma hit.
Förhoppningsvis så ska jag förvalta det. Jag har fått förtroende att lite göra en presentation om hur vi ser på det förslag om geologiska undersökningar och provborrningar som är föreslaget, och också lite först om kontexten, varför vi tycker att det är viktigt att de görs och varför det här projektet är viktigt överhuvudtaget. Så lite, och jag måste lite börja med själva sammanhanget. Jag brukar ofta försöka koka ner saker till vilket problem det egentligen är man försöker lösa. Och när det gäller skärgårdstrafiken så har vi det man kan kalla för hantverkarproblematiken. Om vi någonsin har upphandlat någonting. De säger att du kan antingen få det bra och snabbt, men då blir det dyrt. Eller så kan du få det billigt och snabbt, men då blir det inte bra. Du kan bara välja två av de här. Och det finns inga alternativ som överlappar på alla tre sätt. Det vill säga, du kan inte både få det snabbt, billigt och bra. Och om vi lite försöker, och det här det är naturligtvis lite förenklat även när det gäller snickerier, men det blir lite mer komplicerat när det gäller skärgårdstrafiken. Men även här så försöker vi ju få ihop en ekvation där trafiken, den ska vara vänlig mot miljön och inte släppa ut det ska släppa ut så lite koldioxidekvivalenter som möjligt. Många ropar efter en lägre kostnad, trafiken är för dyr. Och de som brukar det säger att vi måste ha mer turer och det bör ha bättre trafik. Och den här ekvationen, där finns ju inte heller något alternativ som på något sätt skulle täcka in alla de här tre. Av den orsaken så händer det ju inte så mycket. Den blir ju inte bättre och ingen är nöjd. Vilket vi konstaterar här nu då. Det här är en ekvation som inte går att lösa. Det går inte att lösa som det ser ut idag, därför att förutsättningarna finns inte. Framförallt de geografiska förutsättningarna. Och här då, presenterar vi då universallösningen kan man säga, men vi kan kalla det för den pusselbit som fattas som gör att vi kan få alla de här tre uppfyllda. Det vill säga, vi kan få trafiken mer miljövänlig, vi kan få den till lägre kostnad och vi kan få en bättre trafik. Och för att snabbt gå igenom då, eftersom nu det säkert finns någon som inte har sett den här ännu. Vi vill alltså förändra trafiken. Det här är vårt förslag då, vi kallar det för tunnelkortrutt. Det innebär alltså att vi vill ta den här befintliga trafiken som det ser ut idag. Och så vill vi, jag står med ryggen till lite fart. Vi vill ta den här befintliga trafiken och så vill vi flytta den på det där viset. Vi vill flytta all trafik längre österut. Närmare skärgårdskommunerna, göra resorna kortare. Göra fasta Åland att det kommer hamna 20 kilometer längre österut. Och på det sättet så får vi de här då. Det här är vad det innebär. Det här vet ni flesta idag. Det är en fast förbindelse till Fögle. Det blir en hamn på östra Fögle. Det har också föreslagits i många år. Vi förkortar färglinjer och det innebär att vi får en massa bra effekter. Vi sparar en massa färgöverfarter. Vi kortar alla rutterna. Vi sparar tusentals driftstimmar och framförallt restimmar för de som ska resa. Och det betyder att driftskostnaderna går ner med många miljoner euro per år. Det här är konstaterat i många undersökningar, bland annat av landskapsföreningen själva redan när man föreslår det förra kortrutsprojektet. Så inbesparingarna fanns ju redan då. Så ja, där har vi väl det då. Vi sparar in 8000 driftstimmar. Vi minskar utsläppen med ungefär 6000 ton CO2-ekvivalenter per år. Netto inberäknat att vi får en ökad biltrafik. Vi påstår att man kan sänka kostnaden för trafiken med 4 miljoner år netto. Vi förkortar restiderna från fasta Åland till Fögle, Sottunga, Kumlinge, Kökar och till mot fastlandet då, till Korpo, Galtby. En sån här lösning skulle också göra att vi kan anpassa tidtabeller. Du kan anpassa trafiken till att färjorna går
när du vill åka istället för att färjorna går när de kan. Det har ju pratats många gånger om att man ska ta bort de turer som har minst beläggning. Och det är ju oftast turer när färjan måste gå tillbaka på en tid som inte passar. Och då så går det och kör den tillbaka. Har den kört 2,5 timmar åt ena hållet så måste den köra 2,5 timmar åt andra hållet. Har du kortare rutter så får du naturligtvis en större flexibilitet. Och då kan turerna gå när det passar bättre. Istället för när det passar färjan. Du kan också göra nya sorters rutter när du har den här lösningen. Till exempel att du gör en tvärgående linje skulle idag kunna bli en, om vi kan kalla det för en runtgående linje, att den går inkluderar Hummelvik och går mellan Hummelvik, Kumlinge och Fögle. Så check, check, check ser vi då. Det här är väl ungefär vad man kunde få ut av det. Det här är mycket förenklat, men då lite av kontexten då kring varför vi tycker att det här måste göras och varför vi har spenderat många år, mycket tid och mycket pengar på att dra det här projektet vidare. Vi började våren 2017 och har ju hållit på sedan dess. Så att nu är det 5,5 år då. Och vi kommer att fortsätta. Envetet har vi tänkt. Det vi tänker med bottenundersökningar då. Så det är för det första. Om vi börjar här då. Och det här är lite grann geologi för affärsutvecklare nu då. Om det finns nya geologer i rummet så får de sluta lyssna en stund. Men i princip så är det här Åland. Åland är en batolit, har jag lärt mig. Det vill säga, den röda granit som vi ser, den har uppkommit genom att det fanns en fast berggrund med stora sprickor i. Genom de sprickorna så strömmade upp smält bergmassa, magma upp. Och bilda i princip det mesta av det som är Åland. Allt som är rörgranit har kommit från jordens inne och lagt sig ovanpå de andra bergarterna. Och det innebär alltså att vi, det här är inte i skala eller någonting utan det är då schematiskt. Om vi, jag ska flytta mig. Om vi då tänker oss att det är det här vi vill undersöka. Tunneln kommer att gå igenom ett sånt här skikt då. Och då är det ju inte, många tror att okej, det är två bergarter, det är ungefär som två isberg som har mötts här och till slut så har det blivit en ordentlig kollision och så har vi mycket sprickor och det är kross. Men så är det inte utan den ena bergarten har varit solid och den andra bergarten har kommit upp som flytande form och lagt sig in i sprickor och gropar och allt vad man hittar. Och på så sätt därför finns Åland helt enkelt som det ser ut idag. Och det betyder ju då ändå att då finns det zoner där det kommer att vara svagare bergart. Det finns zoner där den inte alls är svagare. Man kan inte utgå från att allt är det. Utan man vet bara att det kan finnas på vissa ställen. Och det betyder att ska man veta hur det ser ut så måste man undersöka det. Där man tänker att tunneln ska gå. Ingen annanstans. Och är det som så att man hittar svagheter så måste man undersöka bergarterna lite på sidan om. Här ser man det ovanifrån. Här har vi den röda graniten då som har vält upp och den då som vi räkmän får kalla för den gråa graniten, segran och dioriten. Den här kartan är från Geologiska forskningscentralen, så det är inte våra tankar. Där går den själva gränsen. Hur den ser ut så vet väl ingen. Är det som så att är det en vägg? Eller går den, har det bara flutit upp lite ovanpå? Det vet man inte förrän man har borrat. Men här är de i förhållande till den sträckningen. Det har ju pratats förut om att berggrunden var, och botten är jättesvag utanför Degerby. Och det stämmer säkert. Utanför Degerby så möts tre bergarter och framförallt det som händer är att det är egentligen två sorters urberg, eller om vi talar om två sorters berg som fanns på plats ungefär 300 miljoner år före den här röda graniten kom. Och när den röda graniten kommer då med väldigt höga temperaturer så händer det saker då, och beroende på
vilken typ av berg den möter, så händer det olika saker. Och just i de områdena så är risken för att någonting är svagast som allra störst. Och det här är då långt. Det här är Degerbyhamnen, Tulludden och så vidare. Och här är då tunnelsträckningen. Så lite om det då. Och det, utifrån det här vi har gjort. Vi håller på sedan 2017 som sagt. Vi har hållit på med många typer av undersökningar. Och det vi... Där vill jag inte alls. Ja, vi kan börja så här. Det vi gjorde var 2018. Så gjorde vi någonting som heter refraktionsseismik. Det betyder att man mäter ljudets hastighet och hur ljudet studsar i berggrunden. Och i princip hur det... Refraktion är liksom hur det sprider sig. Om ljudet liksom böjer sig och flyttar sig när det kommer in i ett visst material. På det sättet så kan folk som vet vad de håller på med, de kan säga vilken typ av botten du har. De kan identifiera de olika lagren. Är det lera? Är det dy? Är det hårdpackad lera? Är det kanske sandsten eller granit och så vidare? Finns det några svagheter? Det kommer man fram genom refraktionsseismik. Det ser ut ungefär så här, lite förenklat. Det här gjorde vi 2018. Där vi tog... Vi valde ut åtta... Eller vi beställde en... Vi beställde väl en utredning, ska vi säga, om var är de största riskerna att det skulle kunna finnas svagheter på de två rutter som det fanns då. Vi hade en till Gripe när projektet fortfarande var aktuellt, och vi hade en då till Degerby. Utifrån det då så valdes det åtta mätsträckor ut och fyra på varje. Och så gjorde vi refraktionsseismik. Och här är då resultatet från profil 3 som är i farleden som går mot Flise från Degerby. Så den inre farleden ser ut så här. Och då har vi vattenytan där. Vi har sjöbotten här. Vi har ett lager med löst sediment där. Här kommer det som förmodligen någon sorts hårdpackad lera. Och här kommer vi till själva graniten. Och här har den då olika kvalitet på lite olika ställen. Ju högre hastighet, desto bättre kvalitet. Utifrån de här då så kunde vi identifiera några zoner som är... Vilket var vad vi sökte efter. Vi söker efter de svagaste zonerna i de mest troliga områdena för svagheter. Och de hittar vi här och de hittar vi där. Och det betyder att vårt nästa steg, om vi skulle ha finansieringen, så skulle vi ha gjort provborrningar just i de områdena. På punktmässigt då, ner ända till, om vi tar djupet så är vi 20. Ungefär här nere där tunneln går. Så hela vägen ner så tar man borrkärnor då. Och det ser ut sådär. Då tar man ut faktiska kärnor som kan vara mellan 70-110 mm, jag vet inte vad som är standard i Finland, som man tar ut. Och så kan man faktiskt se då fysiskt kvaliteten på berget. Och så kan man då, så får geologer titta på det här och konstatera då att vad det är man kan mäta hållfasthet och så vidare. Och det här gjorde vi då. Och det som vi då hoppas och tror att ska göras. Det här är från vår MKB som vi gjorde 2019. Var den färdig. Där vi utredde ett antal sträckor inklusive behåll färgtrafiken. Kortrusprojektet med hybridfärjan. En tunnel till Gripe. Ett alternativ 2A och alternativ 2C som var det som våra konsulter föreslår, eftersom de inte såg det som en trafiksäker lösning att göra det här en första tunneln till Gripe, som det ska bli för tvära kast på vägen, och man bygger inte så, det blir helt enkelt olyckor. Och så alternativ 2B då, som går direkt till Degerby. Så alla de här utredde vi. Utifrån den här då är väl vad jag har förstått också den sträckning som den parlamentariska tunnelkommittén har konstaterat
verkar vara den mest lämpliga. Och det är längst den här vi har mätt, och det är den som vi då hoppas och tror då att man från landskapsregeringens sida ska mäta upp då, göra geologiska undersökningar för. Och där har vi då budgeterat 500 000 har vi förstått. Det finns ett förslag som väl nu har debatterats och kommer väl säkert att debatteras igen då, jag vet inte. Vi har tittat på det här tidigare och utifrån de offerter som vi fick 2021 så skulle vi säga att kostnadsmässigt så är det här ungefär vad man får. Utifrån då en metod som vi använde då, det var så här. Vi kontaktade sakkunniga, Sintef bland annat i Norge. Vi kontaktade några av de stora byggbolagen som bygger tunnlar. Och så frågade vi, vad är det som krävs? Vilka undersökningar tycker ni att borde göras för att ni ska kunna vara med och ha det här som bas för en upphandling? För att ni ska kunna bjuda och räkna på det här. Vad behövs då? Och då fick vi svar, ja, okej, det behöver göras. Vi vill se en kompletterande refraktionsseismik. Gör seismik på hela sträckan. Reservera 6-8 borrningar. På dem då, enligt det jag visade tidigare. Enligt 6-8 borrningar på sådana här områden man hittar. Är det som så att man under de kärnborrningarna hittar någonting som gör att det skulle bli fördyrande? Reservera ytterligare 4-6 kärnborrningar för att prova. Okej, det är en spricka här. Är det fortfarande en spricka 30 meter om man går 30 meter österut eller 100 meter västerut? Och så gör man en provborrning där. Utifrån den spec vi fick då av de här så begärde vi in offerter. Vad kostar det att göra det här? Vad kostar det att göra seismiken? Vad kostar det att göra kärnborrningarna? När kan ni börja? Hur länge tar det? Och så vidare. Så det här fick vi offerter på. Och vi skulle jättegärna ha sett att tunnelkommittén skulle ha haft vilja och budgetering för att genomföra de här redan innan man kom med sin rapport. Men det, så blev det inte. Men det här är utifrån de priserna och med lite värdering för att få upp det till ja, om vi säger inflationsjusterat, så hamnar vi ungefär där. Och det är det här vi hoppas på att eller vårt förslag, att man röstar det här igenom och att man genomför de här på det här sättet. Det tar ungefär 3 månader att genomföra undersökningarna när man väl har börjat. Seismik och borrning. Så det här, och det här är ungefär det jag sa. Det här är den metodologi som vi använder. Skapa en referensgrupp med några som blir tillfrågade. De är ingenting annat än rådgivare. De säger man vill inte mäta för mycket, man vill inte mäta för lite. Utan du vill mäta det som är kostnadseffektivt. Och offentliggör resultaten. Jag menar, oberoende om landskapet sen tycker att man kan gå vidare med det här eller om man hoppas på att ett privat konsortium kan ta det, så behöver det här materialet finnas. Och framförallt så kan man konstatera att till skillnad från andra projekteringar och sånt, så de här resultaten, så länge de här kommer ju att vara aktuella i generationer, alltså det är ju, ingenting händer med berggrunden, den har sett ut så där i 1,5 miljarder år. Och så jag gissar att den lär vara likadan ett bra tag till. Ja, här är lite om vad vi har gjort. Vi behöver inte prata desto mer. Utan jag tycker att jag lämnar till frågor. Redan nu. Och du har mikrofon. Och vill du göra en ledare den här frågan? Ja, varsågod. Tack menar jag för presentationen. Nu finns det alltså läge för frågor här. Vad tycker ni att man vill ställa för frågor kring detta? Vi börjar med utskottet. Finns det någonting särskilt därifrån när det kommer till den här presentationen? Jag ger över micken, sen så får ni ställa frågorna i micken här.
ordförande. Jag tänkte fråga bara egenskap av utskottsmedlem. Egenskap av utskottsmedlem så måste jag bara fråga att det här är ju fortfarande ett utskottsmöte och det är ju medlemmarna som ställer frågor. Eller har vi fattat något beslut som säger att det här var ett offentligt hörande? Det är det. Det betyder att alla får lyssna. Men i och med att jag ersätter är ju inte helt med på det här med vad ni har fattat för beslut. Har ni fattat beslut om att det här är en allmän frågestund? Vi har sagt så här att det, i första hand så är det utskottsledamöter som ställer frågorna. I andra hand så är det lagtingsledamöter och i tredje hand så är det publiken om tiden medier. Jag har nu en första fråga. Att vad är tidtabellen för det här så att säga? De här 500 000. Det har givits indikationer på att det här kommer ju inte att kunna göras förrän vi har ett val i varje fall. Tack. Ja, jag kan svara på det. De tidsspann vi har fått som har givits till oss så är att det tar ungefär 3 månader att göra undersökningarna och analyserna. Sen tar det säkert ett antal månader i början att upphandla det här. I alla fall om det ska in i processen i landskapsregeringen antar jag. För vår del kanske det ska gå lite snabbare, men det kommer väl inte. Vice ordförande Holmberg, varsågod. Mick. Ja, tack för presentationen. Vi har ju haft upp den här frågan i utskottet vid ett par tillfällen. Och utskottet har också begärt att man skulle få en form av tunnelmeddelande. Eller ett omställningsmeddelande för att så som det parti som jag representerar, Liberalerna, vi vill gärna se den här helhetsplanen. Att hur ska övriga trafiknätet se ut? Och här är det just så svårt, man behöver ha 2 bollar i luften även här. Alltså man behöver ju säga dels hur det ser ut vid byggande av en tunnel och hur det ser ut om man inte bygger en tunnel. Och vi har ju också konstaterat att det finns många olösta frågor och frågeställningar som blir känsliga. Till exempel, vad kommer det att kosta att åka genom tunneln? Och kommer Hummelvik att finnas kvar? Sådana frågor. Så att det här är ju ett steg förstås, men det skulle vara olyckligt om man tar det här steget och sen blir det ändå en politisk debatt kring de här övriga frågorna som ligger liksom latent under ytan. Så därför hade vi gärna sett att man skulle ha haft den här helhetsplanen eller planerna med tunnel eller utan tunnel, så att man skulle ha haft dubbla spår som man har kunnat vikta mot varandra. Det är ingen fråga, men det jag kan göra till en fråga är att har ni tittat på några sådana scenarier? Alltså när vi har gjort, vi har ju ett koncept som vi kallar för tunnelkortrutt. I det så, jag tror att jag bläddrar lite tillbaks så här. Tunnelkortrutten, den till exempel berör ju inte alls i vårt scenario norra linjen, eftersom vi ser inte det som någonting som egentligen har med tunneln att göra. Jag vet att det finns en politisk debatt eller en latent politisk debatt om Hummelvik till exempel. Men som jag ser det, och nu är jag ingen politisk berömmare, men om det skulle finnas en vilja att stänga ner Hummelvik idag så är det väl bara att göra det och skicka allting via Långnäs. Och det vill man ju inte. Jag vet inte vad som säger att man skulle vilja stänga ner Hummelvik bara för att man har ett sånt här trafiksystem. Däremot så går det ju som sagt att göra det lite mer flexibelt. Du kan ha, i och med att du har kortare rutter så har du ju, istället för att ha långa liggtider för färjorna så kan det hända att de kan gå, som sagt, till och med kökar Fögle, Sottunga, Kumlinge, Hummelvik. En sån rutt någon gång. Du kan pussla på ett annat sätt. Det har vi sett på. Men vi har väl låt det bli att falla för frestelsen att sitta och göra egna tidtabeller och som en modelljärnväg sitta och pyssla med vart färjorna ska gå. Utan det här är mera förutsättningarna för att kunna sen göra. Och sen den politiska debatten är väl. De förändringar som vi föreslår är ju att det blir kortare restider för brukarna. Och därför har vi låtit bli norra linjen. Vi kan gå vidare. Ledamot Fällman vill ha en fråga här. Tack. Det här är ju någonting som, alltså, man har ju förstått att ni är väldigt engagerade i den här frågan och ni har gjort en massa undersökningar och en massa jobb egentligen som jag uppfattade på egen bekostnad.
Men nu kommer det ju inte, skulle det bli ett tunnelprojekt så är det ju inte ni som bygger och inte ni som betalar, utan det är liksom de åländska skattebetalarna. Men hur ser ni på er roll? För det, för mig är det lite, vi har ju två projekt eller två framtidsscenarier på gång samtidigt. Det ena är den här storskaliga havsbaserade vindkraften där vi har bolag som är oerhört angelägna att investera stora pengar och tänker sig stora vinster. Men hur ser ni på er roll i det här projektet? Är det liksom bara av kärlek till konsten eller ser ni någon vinst för er och ert bolag? Alltså i första hand så vi har alltid sagt att det viktigaste för oss är att projektet genomförs. Och vi spelar gärna en roll i det, men det är ingenting som är ett krav. Utan det här, vi såg det här som ett måste för att det skulle, och frågan ska föras vidare, vilket det vill visa sig att också stämmer. Det här projektet kan genomföras på många sätt. Är det som så att landskapsregeringen tar tag i det här och börjar bygga, så är vi ingen gladare än vi. Och så åker vi genom tunneln och så konstaterar vi ganska nöjda att skärgården fick en chans att få en lite bättre vardag. Och är det som så att vi behöver ta en större roll, så är vi säkert beredda att göra det. Alltså ett av de förslag vi har är ju att landskapet frigör en summa pengar per år i till exempel 30 år för att som motsvarar de inbesparingar man gör. Och så låter man det vara fritt. Man låter den som kommer med det bästa förslaget, en skönhetstävling, bygga tunneln. Och så har man en grundplåt från landskapsregeringen på den här inbesparingen som enligt oss räcker mer än väl, men det får man väl då, det är ju upp till de här konsortierna att avgöra. Och där kan vi säkert också spela en roll. Men det viktigaste för oss är att den byggs, faktiskt. Jag vet inte om jag ska kalla det kärlek för konsten, men vi ser det som en nödvändighet att det här görs. Och jag tycker att vi har lagt mer än ord bakom den åsikten, utan vi har också lagt ner, utan att överdriva, tusentals timmar av vår tid och ganska mycket pengar. Så gör det. Och det är ju ingen ovanlighet. Vi har ju följt med ganska många olika de här tunnelprojekten runt om i Norden, och det har ju visat sig att i de allra flesta fall har det ju funnits privata företag som har varit med och drivit på frågan och visat behovet av att reformera trafiken. Ja, exakt. Alltså, Öresundsbron till exempel är ju ett privat projekt från första början. Och det var ju södra Sveriges handelskammare, vad heter det? Någonting sånt, som drev frågan jättelänge och gjorde beräkningar och så vidare. Och det är samma sak, frågade de varför gjorde de det. De sa att de sa alla de stora fördelarna med att Sverige skulle få en fast förbindelse till Danmark, och nu är det ju ingen som ifrågasätter det längre. Nu vill man bygga en till. Så. Plus att man bygger en mellan Danmark och Tyskland som bäst. Ja. Alltså, jag förstår att ni som privatpersoner och företag har varit oerhört engagerade och satsat era egna pengar på det. Men det är ändå en skillnad mellan att bygga en tunnel mellan Köpenhamn och Malmö, där det bor i den regionen flera miljoner människor, och den här alltså vinstmöjligheterna för ett bolag som ert i det här fallet, ur min synpunkt så ser det annorlunda ut. Det är en helt öppen och ärlig fråga liksom. Hur har ni tänkt er roll i det här sammanhanget? För jag antar att ni inte är ett bolag som kommer att investera i att bygga en tunnel. Nej, alltså vi är två frågor egentligen. Vi är beredda att lämna över det här projektet här och nu om det är så att landskapsregeringen tar tag i det och bygger. Och så är vi nöjda så. Men om man inte gör det så kommer vi att fortsätta driva det. Det finns ju många olika vägar att nå till det här målet. Jämfört med det som är så fint, skillnaden mellan oss och Malmö och Köpenhamnområdet, det är ju det att vi har en jättedyr skärgårdstrafik, så det finns en jättestor inbesparing att spara. Vi har en
i förhållande till befolkningsmängden och så vidare, en dyr trafik. Och alla vet det. Och därför, av det, om jag hoppar tillbaka till mina bollar här, av den orsaken går det att göra. Därför finns det, om vi kallar det för ett business case, eller en möjlighet. En möjlighet uppstår för att någonting är suboptimalt och dyrt. Och det går att göra bättre. Därför. Och där har vi ju haft kontakt med flera stora byggbolag, och den första kommentaren var, när man tittar på siffrorna, är inte det här byggt redan? Skulle det vara någonstans i övriga Norden, så skulle det här varit byggt för länge sedan, när man ser de stora investeringsmöjligheterna. Vi har ledamot Mansén, varsågod. Tack, Jo. Ni talar om det här business case, och jag undrar, delar ni tunnelkommitténs osäkerhet när det gäller det här kostnadsspannet som har presenterats? Och tunnelkommittén kommer ju fram till att nästa steg behöver vara den här undersökningen då, som nu ligger som förslag i finans- och näringsutskottet att behandla. Delar ni den åsikten att det här behöver ske för att stärka affärskonceptet, och i sådana fall, ni var inne på det redan, skulle det skapa då en möjlighet för ett privat konsortium? Är det realistiskt, och behövs det så att säga det här? Om det inte kommer till ske provborrningar nu, hur mycket minskar då sannolikheten att komma vidare i närtid? Ja, alltså, om inte för landskapsregeringen, så minskar ju chansen att gå vidare ganska rejält om man inte provborrar. Men vi delar naturligtvis uppfattningen från kommittén att nästa steg är att provborra. Sen är det ju konstaterat att det finns ju en jättestor värdering i de här siffrorna, om vi säger. Det finns ju en jättestor osäkerhetsmarginal. Alltså när man säger att det sannolika, landskapsregeringens egna konsulter eller tunnelkommitténs säger att det sannolika pris är lite på 160 miljoner. Och det pris man sen slår fast då, att med osäkerhetsmarginaler, så är den 216 miljoner. Det är ju 50 miljoner euro som man kan ju inte bara... Man kan ju inte börja projekt och veta att det kostar antingen så här mycket eller 50 miljoner mindre. Utan naturligtvis måste man skaffa sig ett bättre underlag. Om man ska ta ett beslut, så måste man ha ett ordentligt underlag. Annars tar man dåliga beslut oftast. Så jo, vi delar uppfattningen att man borde göra de här. Och naturligtvis finns det en möjlighet att någon på eget bevåg finansierar de här kärnborrningarna. Men man ska ju komma ihåg att den som finansierar kärnborrningarna, så äger de ju också. Och det betyder att ska man, det är inte som att man sen kan få flera som kommer in och ska bjuda och så vidare, utan den som betalar för kärnborrningarna, så äger de och gör vad de vill med dem. Och det, jag tycker ju att det naturligtvis borde vara att det ska vara en landskapsförening. Att alla, som du säger, skattebetalarna som betalar antingen genom eller förmodligen både och genom skattepengarna och genom avgifter. Naturligtvis ska de äga de här undersökningarna, men det finns andra alternativ förstås. Ja, och sen när man går vidare, så har man mera på fötterna, så får man ju ett lägre pris. Det är ju precis som att bygga ett hus, att har du inte gjort grundundersökningar och så vidare, så kommer ju priset vara ett riskpåslag där. Men med 500 000 så kanske du får ner priset rejält. Och mycket mer än 500 000, utan där pratar vi om tiotals miljoner euro som man kan spara tack vare de här 500 000 man satsar i det här. Vi har en fråga från ledamot Simon Holmström. Varsågod. Jo, tack så mycket. Vi skulle kunna gå tillbaka till den där sliden med kartan på den så kallade tunnelkortrutten. Tack. Den där. Och det här är ju er plan på hur det skulle kunna organiseras, hur hela skärgårdstrafiken skulle kunna organiseras med en tunnel. Nota bene, det är inte landskapsregeringens plan. Landskapsregeringen har ju inte redovisat någon plan egentligen hur trafiken ska ordnas i övrigt, utan de pratar egentligen bara om tunneln i isolation. Och det är också det som tunnelkommittén har pratat om. Och därför har ju i oppositionen inte tyckt att det har varit övermaga att efterfråga en sådan plan som ni nu redovisar här, som ni också gör kostnadsberäkningar från och ni också gör utsläppsberäkningar från. För dagtingens del så blir det nog viktigt att veta det också i hela kalkylen. Alltså, det finns ju en väldigt stor risk att man sätter väldigt mycket pengar i blöt
och då tar ett liksom dåligt beslut i förhållande till helheten om man inte riktigt vet vad helheten är från första början. Och allra minst så vet man ju huruvida, man vet ju inte huruvida hållbarhetsmålen heller kommer att uppnås om man inte riktigt vet vad som händer på andra sidan. Så jag tror att det vore viktigt för lagtinget att veta det först innan man satsar 500 000 euro på att ens gå vidare till nästa steg. Förstår ni mitt resonemang? Alltså, jag förstår att man gärna skulle se en komplett plan för hur allting ska lösas. Om man som vi tycker att en nyckelkomponent är att flytta fasta ålan 20 kilometer österut utifrån det. Om det ska vara en nyckelkomponent också i landskapsregeringens helhetsplan som de ska presentera, vilket som vi ju inte har någonting med att göra, så vore det väl ändå rimligt att man vet vad det är som gäller för den här fasta förbindelsen. För jag menar, det är ju, om man vill veta, man behöver veta vad, hur den kan förverkligas och om den kan förverkligas och till vilket pris. Och det tycker jag att det är väl en del det man tar reda på med det här. Vi kan naturligtvis inte stå här och presentera vad landskapsregeringen har tänkt, utan vi presenterar ju våra, vi är här för att höras om vad vi tycker och hur vi tycker det borde göras, och det är så här helt enkelt. Och den här bilden här så baserar sig på kortslutmeddelandet som i sin tur baserar sig på att det här har man ju pratat om. Det finns en kökabo här i församlingen och det här har man ju pratat sedan 50-talet. Och fortsättningsvis ligger kökar där det ligger, Sortunga ligger där och Kumlinge ligger där. Så sannolikheten att det ska komma fram någonting helt nytt för öarna kommer ju att fortsätta vara där i några miljoner år till. Så sannolikheten att det kommer någonting nytt är ju inte så stor. Jag vill gärna komplettera med en sak som är kanske relevant i sammanhanget. När vi lyckades få ihop finansiering och lyckades göra till exempel en MKB för det här projektet. Orsaken till att det gick att göras inom en rimlig tid och till en rimlig kostnad, det var för att vi kunde basera vissa saker på de undersökningarna som landskapsregeringen hade gjort i samband med de kortslutsutredningar som gjordes och började 2012-13 när det nu var. Och tack vare det så kunde vi göra det här. Så att vi har ju lite, det är ju byggt på någonting som landskapsregeringen har gjort och lite det hoppas jag att ska kunna bli det, för att understryka då med de här undersökningarna att på samma sak så kan man ju bygga vidare på de här undersökningarna när man går vidare. Och beroende vem det är. Vi har ledamoten Fällman, varsågod. Alltså, hela den här tanken med kortruten, så den bygger ju på att man dels binder fasta föglar närmare på något sätt, tunnel eller bro eller vad det nu kan tänkas bli, men också att östra föglar förverkligas. Och det vet vi ju, precis som Simon Holmström sa, vi vet inte nu om landskapsregeringen tänker att det är det som är vägen, för annars är det bara en att föra föglar närmare fasta Åland till en ganska stor kostnad. Men det var egentligen ingen fråga, utan min fråga är, det har cirkulerat olika siffror på att den här 500 000 som landskapsregeringen nu föreslår i budgeten, att det är bara en liten tumme av det som de undersökningar som de facto behövs för att man ska få tillräcklig kunskap för att gå vidare med det här projektet, som det i dagsläget inte finns en majoritet för i lagtinget. Alltså den satsningen som man vill göra för att få fram den där kunskapen är mycket större än den här 500 000. Och om man börjar med det så går det sen mera pengar upp till ett par, 3 miljoner. Som sagt, vi är för att bli hörda av om vad vi anser i frågan och vad vi tror och vilken fakta vi har. Och det här, de siffror vi har presenterat är ju de facto sånt som, alltså vi har gjort den här resan med de här sakkunniga och vi har begärt in offerter och vi ser att det är det här som det kostar. Om någon säger att det kostar mer än så vet jag inte var de får de siffrorna ifrån, men jag,
jag ser gärna dem och vill gärna veta vad de gör för flera miljoner. Men som sagt, det är väl en orsak till varför ni hör oss, för att få reda på vad får man för pengarna. Och enligt vår uppfattning så är det här. Där har vi också följt med på Färöarna vad man håller på där, i och med att det finns ganska mycket likheter mellan Åland och Färöarna överlag. Och nu under det senaste året så har man gjort liknande undersökningar för en 26 km lång tunnel till Syderöj. Och där ligger budgeten på 680 000 euro. Och på basen av de undersökningarna kommer man att ta det till motsvarigheten till lagtingen för att besluta om man ska sätta igång och bygga eller inte. Vice ordförande Holmberg, varsågod. Tack. Ja. Än en gång tack för presentationen och tack för ett stort engagemang både fysiskt och ekonomiskt det ni har lagt bakom er i flera år. Det jag tänkte säga som kanske ändå bra, det uppfattas ofta som att politikerna på Åland bara tjafsar, och till stor del stämmer ju det. Men det vi måste minnas här också är ju att lagtinget står inför att ta ett beslut om 500 000. Men vi har ännu inte sett ett tunnelmeddelande. Det har ännu inte kommit till lagtinget ett tunnelmeddelande. Så att det gör det lite problematiskt, eller ganska problematiskt faktiskt. Och det är ju synd tillika för att... Men så är faktan. Igen var det ingen fråga, till och med bara en förklaring. Att lagtinget står inför ett ganska svårt dilemma egentligen, med tanke på att tunnelmeddelande har inte kommit till lagtinget. Och det tunnelmeddelande borde ju vara en naturlig del innan man tar ett sådant beslut. Det där kan vara en ganska lämplig åsnebrygga, tror jag. Vi kan ta en liten diskussion sen när vi har hört infrastrukturminister Christian Wikström, som skulle kunna säga synen från avdelningen på just hela projektet och skärgårdstrafiken. Det kan bra komma fram hit så får folk se det ordentligt. Ja, tack. Vill du ha en annan bild i bakgrunden så får du det. Nej, jag behöver inte ha någon annan bild. Utan vi har ju tittat på det här väldigt mycket, i och med att vi har hållit på att studera det här tunnelfrågan nu sedan början av den här mandatperioden. Och sen har det varit uppehåll ungefär sedan våren då vi hade ett sådant här meddelande klart. Men det här meddelandet har ju förhållats och därför hade det inte kommit hit. Och det har inte kommit för att vi inte har kunnat enats om de här finansieringsfrågorna. Alltså helt oavsett om det kostar 500 000 eller ett par miljoner. Ska man bygga ett projekt som kostar uppemot 200 miljoner. Så faller det inte på en halv miljon eller två miljoner. Det är inte det som är den stora saken. Exakt vad provborrningarna kommer kosta. Det är det som kommer sen. Hur det ska finansieras och vem som ska betala för det. Det är det som vi måste kunna enas om innan. Och i och med att vi inte kunnat göra det. Hur det där ska betalas. Så... Då säger jag det här, att gå vidare med det här utan att enas om det. Det blir lite pengar i sjön faktiskt. Och sen ska vi ta det också i beaktande. Att säga 3 månader för det här. Och det kan säkert stämma i ett privat företag. Alltså jag har ingenting emot er presentation eller någonting som ni säger. Men från offentlig sektors sida så behöver vi ha en person från offentlig sektor som driver det här projektet som vår representant. Och det är inte så att det finns människor på avdelningen som sitter och väntar på att sätta igång med ett tunnelprojekt. Utan vi har andra projekt också som vi håller på med, som är väldigt viktiga för Åland. Så om vi ska göra det här så behöver vi anställa en person. Problemet är att vi kan inte anställa en person, en expertis som vi behöver till de löneklasserna vi har i landskapet. Så vi behöver ha en konsult. Och en konsult av den här kalibern så kostar åtminstone 10 000 euro i månaden. För att få tag i en sån konsult så kan vi inte bara köpa den på stan. Vi kan inte bara hitta en konsult som passar bra in. Utan vi behöver sannolikt upphandla den. För det här projektet kommer ju inte att ta slut med de här utredningarna om man bestämmer sig för att göra det. Och ska man ha en engagerad människa som gör det här, ett företag som är intresserad av det, så behöver det finnas en seriositet i det här. Och hur som helst, upphandlar vi konsulten och innan den är på plats så tror jag att vi tidigast någonstans i mitten på sommaren. Sen ska den personen som är offentlig sektors representant förstås titta på ert förslag
och sätta sig in i det. Men det är väldigt viktigt att offentlig sektor är opartisk och tar ställning till det här och tittar på andra förslag också. Jag menar, vi har gjort ett avsteg nu från tunnelkommitténs betänkande, som jag ser det. I och med att finansieringen behöver vi lösa först. Så var ska tunneln gå? Hur ska vi enas om det? Vi har inte diskuterat de här frågorna i lagtinget. Jag håller med om det, att det behöver komma ett meddelande först. Vi behöver lösa de frågorna först. Så det är väl så jag ser på det. Och med tanke på att vi inte hinner göra klart det här innan valet, så ja, det är beklagligt. Jag hade hoppats att vi hade kommit längre än så här. Och det är nog det som jag har jobbat för också. Att vi ska komma längre än det här. Och att vi ska kunna enas om de här grundläggande sakerna först. Innan vi sätter mera pengar på det här projektet. Så det är väl sammanfattningsvis. Och sen vill jag också bara klarera det här. Det här projektet bedrivs ju inte på kommersiell basis. Det är ju samhället som kommer att betala det här. Till viss del kanske via avgifter. Via avgifter som behöver i så fall tas upp på fågellinjen. Men det är en ganska känslig fråga politiskt. Hur mycket ska människor betala för att nyttja en offentlig tjänst? De frågorna behöver vi diskutera och komma överens om innan vi går vidare. För annars så riskerar det att bli politiskt bråk om den här frågan. Och det finns en stor sannolikhet att samhället blir att stå med hela kostnaden. Och det är inte det som är avsikten. En förutsättning för det här projektet från början till slut var att samhällets kostnader ska inte bli högre än idag. Och vi kom ju fram till att det går också att göra. Vi hade en presentation av det här tunnelkommitténs slutbetänkande. Att det går att göra, även om det blir dyrt. Men då får man vara beredd på att betala en högre avgift när man rör sig till Fögle. Så jag kan prata ganska länge om det här, men jag kanske inte ska göra det. Tack. Då tar vi lite frågor här. Vi har vice ordförande Holmberg till börja med. Eller jag har glömt först ändå. Nej, ta micken så kan de som tittar också höra. Ja. Tack minister Wikström. Det var raka ord och jag tycker att det är hedersamt av ministern att vara ärlig. Det är precis så som det. Det finns dels flera underliggande frågor som behöver klareras. Och så behöver givetvis landskapsregeringen vara överens. Vi har ju pratat om, eller speciellt den här landskapsregeringen har pratat om vikten av att det ska finnas någon form av parlamentarisk överenskommelse som sträcker sig flera mandatperioder och gärna med en kvalificerad majoritet. Och där är vi ju absolut inte idag. Det som Liberalerna vänder sig mot också är ju att det är synd att det nu igen blir i anslutning till ett val. Det har gått 3 år. Och vi har inte kommit så långt i den här tunnelfrågan. Det skulle ha kunnat gått att komma mycket längre om man från början av den här mandatperioden skulle ha haft lite mera, så att säga, styrfart och beslutsamhet. Har ministern någonting att tillägga kring det? Just varför har man väntat i princip 3 år? I och för sig tunnelgruppen har arbetat, men produkten av det vet vi inte vad blev ens. Det har inte ens blivit offentliggjort i lagtinget. Så att det känns ju som hittills 3 förlorade år gällande skärgårdstrafiken och speciellt tunneln. Jo, jag skulle inte säga att det är 3 förlorade år. Vi har gjort väldigt stora investeringar i skärgårdstrafiken under den här tiden. Vilket alla som befinner sig i skärgården är väl medvetna om. Så det är lite fel att säga så. Men när det gäller just tunneln så den har vi inte kommit så mycket längre med. Det måste man ändå säga. Vi har ett betänkande, ett parlamentariskt betänkande förutom Ålands socialdemokrater som inte var med i det. Och det är det som vi borde utgå ifrån. Det var det som var tanken från början till slut. Så det är lite synd att det är så här. Men det var det. Och det ser ut som du gör. Och sen också, jag menar, vi har ju också sagt att vi ska inte fatta sådana här stora beslut precis innan val. Och det är det som det i bästa fall skulle bli det här. Ett beslut om provborrningar precis innan det val. Och det ska vi inte göra. Jag tycker fortfarande att det ska vi inte göra. Det har vi lärt oss, tänker jag. Tack, ledamoten Fällman, varsågod. Jag skulle vara intresserad av att höra när ministern säger att man i regeringen inte var överens om finansieringen. Vilka var alternativen? Vilka frågor är det som man inte var överens om när det gäller finansieringen av en tunnel? Tack, jag kan ju inte gå in på förstås alla detaljer om alla diskussioner. Det finns säkert en förståelse för.
man får nästan nöja sig med det att vi var inte överens om hur det här projektet ska tas vidare. Och därför är vi där vi är. Vi har inget meddelande. Istället så har vi 500 000 i budget som jag inte tror att kommer att förverkligas. Även om lagtinget beslutar om att bevilja de här medlen så kommer jag givetvis att göra det bästa för att förverkliga det här projektet. De premisser som finns. Men det känns inte särskilt hoppfullt. Ledamoten Holmström, varsågod. Tack så mycket. En första preliminär omställningsplan så har ju skickats in till landskapsregeringen från det konsultföretag som då har det som uppgift och fått det som uppgift från landskapsregeringen att komma med en omställningsplan. Och det är kanske någonting som infrastrukturministern inte kan berätta någonting om, huruvida tunneln finns med i den planen eller ens huruvida den här omställningsplanen kommer att ge ett antal olika alternativ. Och om det är så att omställningsplanen har gått så pass långt framåt att man skulle kunna dela med sig av den till utskottet, i sådana fall så skulle också de här diskussionerna bli mycket enklare att föra, huruvida tunneln är en bra pusselbit, en ekonomisk och hållbar pusselbit för hela skärgårdstrafiken. Hur ser ministern på de här frågorna? Ja, tack. Det blev ju som någon slags offentlig utfrågning här nu av diverse olika infrastrukturfrågor, men det är väl okej. Där började det här jobbet med tunneln och den här mandatperioden, så var inställningen att vi behöver komma överens om en bra plan för skärgårdstrafiken, hur vi ska ta det framåt. Men samtidigt så märker jag att det är extremt svårt att göra det. Vi har en flotta, en skärgårdsflotta, vi har färgfästen som är väldigt föråldrade. Jag tror att vi behöver komma överens om i huvudsak om hur vi ska underhålla vårt trafiksystem och skapa förutsättningar för varje regering att fatta beslut om förändringar i trafiknätet. I och med att tunneln är där den är, så jag tror att vi behöver göra det. Hur ska vi investera i skärgården så att den ska fortsätta fungera och att det faktiskt ska finnas någon kvar i skärgården i framtiden, så att vi inte bara bråkar om det politiskt och medan vi gör det så förfaller infrastrukturen i skärgården. Så det är ungefär det som jag tänker. Och det är så som vi har jobbat också med färgfästena under den här tiden. Alltså det finns förutsättningar att flytta färjor och skapa de lösningar som man vill. Men då behöver vi ha standardiserade färgfästen så att man faktiskt kan flytta färjorna. Så det är det som vi jobbar om och det är det som jag tänker på. Och omställningsplanen handlar i huvudsak om hur ska man kunna röra sig mot en klimatsmart skärgårdstrafik. Ledamoten Holmström. Tack så mycket för det svaret. Det var kanske inte riktigt komplett svar med beaktande av min fråga då handlar om huruvida tunneln finns med i det första preliminära utkastet till omställningsplan eller inte. Är det någonting som infrastrukturministern kan säga i det här läget? Om inte är det såklart okej. Ja, alltså en tunnel ersätter ju en av färjorna. Så det är helt... Omställningsplanen handlar om hur vi ska få skärgårdstrafiken klimatsmart. Ersätter man en av linjerna, som i så fall är fågellinjen, med en tunnel så är det fullt möjligt. Men en plan behöver vara så pass öppen så att varje regering kan fatta sina beslut. För om man inte utformar planen på det viset, så tror jag att sannolikheten för att man ska förverkliga en sån här grand plan är väldigt låg. Så planen behöver utformas på ett sånt sätt så att varje regering kan fatta sina politiska beslut och göra sina politiska prioriteringar inom ramen för planen. För som vi håller på nu så kommer vi inte vidare. Och jag tror att det är ett sätt att komma vidare i skärgårdstrafiken. Vice ordförande Holmberg, varsågod. Ja, tack. Det som ju försvårar hela alltihopa, det är ju dels att ska man lyckas att finansiera en tunnel, ska man lyckas driva en tunnel, så gäller det ju att tunneln är ju nav i hela skärgårdstrafiken mer eller mindre.
så ärliga tycker vi att man borde vara. Och då tycker vi också att det är lite, det kommer in störningsfaktorer från sidan som ju stör grand plan och helheten, till exempel en Prästesundsbro. Jag tror inte att man kommer att kunna ha Hummelvik kvar, eller Liberalerna tror inte ha Hummelvik kvar om man har en tunnel. Vi är så krassa att vi tror inte att det är möjligt att äta kakan och ha den kvar samtidigt. Eller det tror vi inte. Så därför blir det lite märkligt att man gör de här strategiska satsningarna som också syns i den här budgeten. Att man ska gå vidare med Prästesundsbron och så vidare. Och då blir det liksom att hur allvarligt menat är det egentligen med att man vill förverkliga en tunnel? För skulle man verkligen vilja det, så då skulle man nog ha den här masterplanen ganska uppstrukturerad. För det är ju inte, det är ju ingen världskarta vi pratar om. Det är liksom det Ålands skärgård med ett antal kommuner som behöver en modern skärgårdstrafik, absolut. Men det känns på något sätt som att man jobbar bara på låtsas mot den här med tunneln. Det är så det känns faktiskt, tyvärr. Det var kanske mer ett konstaterande än en direkt fråga. Men jag tycker att vi kanske nöjer oss med hörandena så här långt. Och jag undrar om det finns frågor i övrigt här. När man har läge att ställa dem nu. Både när det handlar om FS Links eller om det finns frågor till infrastrukturministern i just de här frågorna. Man kan också tillägga här att ett av skälarna som nämns i budgeten 2023 för att man skulle genomföra dessa undersökningar är att man skulle få underlag för extra anslag. Sånt som hittills Åland bara har använt sig av när det handlar om elkablar. Så här långt, men där man nog ofta har sagt att det är ändå en del av självstyrelsesystemet, att investeringar som Åland inte på egen hand mäktar med, så kan man söka extra anslag för. Och det kan vara allt mellan 40% och 100% faktiskt. Så det är ju ett av skälen till att man vill göra de här geologiska undersökningarna. Men med det sagt, vad tycker ni som sitter här? Finns det något? Vad är er syn på frågorna? Nu är det ett hörande som sådant, men jag tycker att det finns skäl att när vi nu har ledamoten Toivonen vill först. Tack, Jo. Jo, när jag förstått att huvudsyftet med den här provborrningarna är just att få reda på ett mer exakt pris. Om vi talar om att nu ligger den väl mellan 130 till 216 miljoner. Men vad är er uppfattning, just med tanke på om vi ska anhålla om extra bidrag? Hur mycket kan man ta ihop det här gapet från då cirka 110 till 210 eller vad det är nu. Med hjälp av just de här 500 000. Det behövs det 2 miljoner som ändå är bra. Tack. Det vi tror är när jag läser tunnelkommitténs betänkande så där finns det ju en konsultsiffra på drygt 167 miljoner. Ja, från 157 till 167 beroende på vilken standard. Ja, så, som de kallar för det sannolika utfallet av den här. Orsaken till att man har lagt på sen då ungefär 50 miljoner, så det är just på grund av att man inte riktigt vet. Jag antar, utan att vara någon expert på hur man, framförallt hur man söker extra anslag, men det är väl det sannolika priset man nyttjar när man går till Ålandsdelegationen och ber om mera pengar eller de här pengarna. Men man måste väl utgå från det. Man måste komma så nära det sannolika priset som möjligt. Det är det vi också har använt när vi tog fram siffror för flera år sedan. Då utgick vi från befintliga projekt som har gjort vad de de facto har kostat. Och så gjorde man en extrapolering utifrån kostnaden här då och kostnadsindex. Men jag vet inte. Det är ju, jag vet inte var beslutet togs att man ska använda den 85:e percentilen på att beräkna tunnelkostnaden i tunnelkommitténs betänkande. Samtidigt så gjorde man ju inte det när man beräknade alternativkostnaden, det vill säga fortsatt trafik.
som ju garanterat också är inbäddade i en ganska stor osäkerhet. Vad det kostar att bygga färger, vad det kostar kanske att göra miljövänliga färger, vad det kostar med drivmedel och så vidare. Så jag vet inte riktigt var de siffrorna kom ifrån och varför man gjorde det här antagandet. Och därför kan jag inte riktigt säga hur man tar bort det. Jag vet att någon kommer att kunna inleda en upphandling eller inleda ett anbudsförfarande på basen av om man har den här informationen, och det kan man inte nu. Det svarar egentligen inte på frågan, men vi kan inte svara på det. För vi har inte tittat på de här siffrorna som ska ner, helt enkelt. Där kanske man skulle rekommendera att man tar ett hörande med dem som kan det här med extra anslag och skapar, att vi har lite svårt att bli specialister på den frågeställningen. Sen finns det ju också möjlighet i ett sådant här projekt att man bjuder in byggbolagen och gör en så kallad allians eller en samverkansupphandling där man bjuder in och så går man igenom detaljerna med byggbolagen. På det här sättet gjorde man med strandtunneln i Tammerfors som sedermera blev 50 miljoner euro förmånligare än vad den var budgeterat från början. Och det, där måste man ju också höra med gällande extra anslag hur man kommer vidare, att man inte gör för mycket undersökningar i ett tidigt skede. Så att ska du ge micken här åt oss så får vi. Hej allihopa, jag heter Dan Wikingsson, jag är helt privatperson. Det är jätteintressant att sitta här och lyssna. Jag får ju det vaktat intrycket att det är lite hörnan eller ägget diskussionen här. För avsikten med, om jag uppfattar det rätt, så avsikten med en sån här provborrning skulle vara att ge privata byggbolag och sådana möjlighet att ge en verklighetsbaserad offert, en prisuppskattning. Det, om de sitter hemma och rågissar, det vet vi allihopa privata företagare gör, om man måste göra det. Det ökar. Och det andra är, det är några saker till, helt osystematiskt. Det andra är ju det att i den kontexten, om man vill göra det här, då provborrar man. Man vet inte om man vill göra det förrän man har provborrat. Så det blir en sån här rundgång i snacket. Det är många här som är bättre på det än jag. Men sen är det ju det här med kostnader fram och tillbaka. Nuvarande kostnad. En viktig sak med tunneln är ju förstås att då är det ju inte det offentliga som står för drivmedlet. Inte är det offentliga som betalar mitt bränsle när jag kör över Färgsensbron, så inte jag får ju betala själv. Om jag nu sen kör elbil, batteri, vad jag nu kör, vätgas, det är min sak. Så i min privata uppfattning är ju att ska man överhuvudtaget ha tunnel med i någon framtida resonemang, politiskt resonemang, och är den ett alternativ? Och för att veta att man inte då sitter och slösar bort tiden totalt, då ska man ju prova bara. Tack. Bra. Kai Jansson, varsågod med mikrofonen. Ja, Kai Jansson här. Det var intressant det här som ni presenterar här. Och det är bra att den här är framme just nu, för att jag funderar att hur på vilket sätt är den här tunnelborrningen, kärnborrningen, offererad, att när ni får ett resultat därifrån, att hur säkra är ni på att det täcker allt som ni behöver veta? Det är ni som har spesat var och hur de ska borra och för att ni ska få ett tillförlitligt resultat? Eller är det någonting som de säger att när vi har gjort det här så är det säkert att det fungerar, eller baserat på deras så att säga utlåtande, att tillförlitligheten i den här upphandlingen av borrningarna är frågan? Tack för frågan. Så det är så att metodologin är att man först frågar ungefär i vilken typ av undersökningar som krävs, vilket vi har gjort. Och på basen av den första reflektionsseismiken som man gör, så identifierar man
de områden, oftast vet man det på förhand eftersom en geolog kan titta på ett satellitfoto och säga ungefär det kommer att vara där och där och där. Men man gör ändå seismiken först, analyserar den och utifrån den analysen så väljer du borrplatserna och så borrar du där. Seismiken säger, jag ska bläddra tillbaks. Seismiken säger med ganska god precision vilket skick berggrunden är. Men det är ju ändå seismik. Att ta upp en borrkärna av det de facto berget så är ändå lite seeing is believing. Men så är metodologin. Så att det är absolut inte vi som har hittat på. Det vill jag understryka med allt det jobb vi har gjort. Att vi har inte suttit och hittat på estimat eller hur tunnlarna ska se ut. Utan vi har alltid anlitat folk som jobbar med det, som har sagt hur de ska utformas, hur det ska göras och så vidare. Och samma sak är det med de här. Det här är ett företag som heter Geovista gjort, som är norsk-svenskt. Men det är egentligen det jag funderar på, att det är tre sådana här svaga punkter. Det är det jag funderar på, att ni visar här att det är tre stycken svaga punkter. De är baserade på de här under refraktionsseismisk undersökning som ni har gjort. Och hur tillförlitligt är det, för att den här offerten baserar sig då, som jag förstår rätt, på de här undersökningarna som är gjorda? Hur noggrann kan man vara, eller hur säker kan man vara på att man får tillräckligt väl analyserat svar på hela sträckningen? Ja, jag förstår, tack. Det vi har gjort är, vi har gjort punktinsatser för våra. Vi hade helt enkelt inte råd att göra en komplett seismik längs med hela sträckningen. Utan vi gjorde bara ett antal där vi var nyfikna på. Eftersom det pågick en debatt just då om att det inte i princip fanns någon berggrund där, utan det var bara smulor, så tänkte vi att okej, vi tar reda på det då. Men de här offerterna är baserade på att man först gör seismik längs med hela sträckan och utifrån det borrar på de ställen som kan vara intressanta. Och den metodologin har ju inte heller vi hittat på, utan det var ju någonting vi fick från till exempel Sintef. Tar man mellan 6 och 8 borrkärnor på den här sträckan så vet man med tillräckligt stor sannolikhet hur det ser ut. Du kan alltid borra, man kan undersöka hur mycket som helst, och det finns ju alltid en brytpunkt när det inte lönar sig längre, därför att den risk du tar, den osäkerhet du minskar är så pass liten i förhållande till vad du lägger ut i tid och pengar. Och det optimala då enligt dem så är det som vi beskrev, så det som är då ryms inom de här 500 000. Till saken hör att vi gjorde ju också en boomerundersökning till att börja med på hela sträckan. Ja. Och utgående från det så gjorde GTK en analys och sa att här borde ni göra de här undersökningarna, de första refraktionssmiken. Så sannolikheten för att det ska hittas någonting ytterligare helt graverande är ganska liten. Och då ingen vet vad en boomerundersökning är. En boomerundersökning är ett högeffektivt ekolod där man ser hur djupt det är till berggrunden. Det är samma som används nu av vindkraftsbolagen när de vill hitta. Det handlar ju om att hitta med ett lågfrekvent ekolod med hög effekt, så hittar du var de olika skikten är, inklusive var själva berggrunden är. Och det var bland de första saker vi gjorde. En av våra första utgångspunkter när vi tittade på det här var att en tunnel ska utgå direkt från, i princip rakt under Svin och färgfäste. Som är det naturliga. Vägen går ut där och så ska man bara gått ner där. Och när vi tittar på ett sjökort så ser det helt okej ut. Det är kanske ost-sydost om Svin och färgfäste, så är det ungefär 20 meter djupt. Ser toppen ut. När vi gjorde boomerundersökningarna och mätte berggrunden så hittar vi att berggrunden ligger på 65 meter. Nästan 70 meter. Och så är det alltså djupa sedimentfickor till exempel. Så sånt hittar man. Och det var det första vi gjorde, som sagt. Det här är gjort då på basen av den rutt som är gjort på basen av de där lågfrekventa undersökningarna. Plus att vi sen var i kontakt med stora byggbolag och frågade vad skulle behövas för att ni ska kunna göra en offert. Och då blev svaret samstämmigt med vad geologerna rekommenderar. Tack för det. Har vi flera kommentarer eller frågor? Bra läge för diskussion.
Jag heter Sven-Anders Eriksson och är intresserad av de här frågorna. En sak som slår mig med den här provborrningen, är det liggande och stående borrningar eller är det bara att man borrar rakt ner? Jag kommer ihåg att jag var lite inblandad i den där förra tunnelhistorien. Jag lärde mig vissa saker där. Där var det ju en mycket lång liggande borrning som man skulle, för att utröna den här sprickzonen som är bra att förklara här i med hur det har väldigt upp underifrån. Och den skulle man liksom ta i en liggande borrning. Hur är det här planerat? Tack. Jag tror Otto vet bäst, men som har skrivit upphandlingsunderlaget för vår del. Jo, där om man tar Lefjärden som var aktuellt då förra gången, så där har man ju inte några holmar på vägen, utan du har sprickzonen mitt i Lefjärden i princip. Och då måste du göra de här långa styrborrningarna. I det här fallet, om du klickar tillbaka till den här geologiska kartan, så har vi de här gränserna går ju mitt på holmar och så vidare. Och du har flera holmar längs med vägen. Och då kan du göra de här provborrningarna från land och snett under rakt. Och på det sättet så får du ner kostnaden och får samma resultat. Och kanske till och med bättre än de här långa styrborrningarna som man skulle ha gjort från land. Men man, bara för att nämna, man borrar alltså ner till... Tunneln går ungefär i snitt 50 meter under det som är där. Den går alltså 50 meter ner i själva urberget. Och det betyder att man borrar ner ungefär 50 meter plus ett antal meter. Då vet att man nu inte precis ligger på något skikt. Men det är ungefär så långt man går ner då. Och vare sig du går rakt eller om du går diagonalt. Tack för det. Några andra kommentarer här nu? Då tror jag att vi börjar kalla det här för en kväll. Verkar det ha varit en bra kväll? Tycker ni att det har, att man har fått svar på frågor? Ni behöver bara nicka. Har man en liten uppfattning? Tack för det. Vice ordförande Holmberg. Ja, tack. Jag kan väl bara säga det att vi kommer också att höra lantrådet i utskottet som har det högsta politiska ansvaret som ger sin bild av det här arbetet också. Så att det är klarlagt. Och vi kommer också att höra kring möjligheterna till extra anslag. Så det är klarlagt. Helt riktigt bra påpekande. Det här var nu ett försök att sprida kunskapen och göra det till ett öppet hörande för att inkludera snarare än exkludera. Vi fortsätter nästa vecka, då kommer vi till att ha ett liknande hörande kring storskalig vindkraft och planerna på det och de skrivningar som finns i budgeten för 2023. Det här är ett sätt från utskottets sida att lite visa vad vi jobbar med och i frågor som berör alla oss faktiskt. Så med de orden, tack för att ni har kommit hit idag. Tack för alla som har deltagit på olika sätt och en fortsatt fin vecka och trevlig helg. Tack, tack. Tack för det.